Jag har ju varit moderat i över 40 år och idag är inte jag det. För jag kan inte vara med att mitt parti tänker gå med att ändra grundlagarna på det sätt som nu är föreslaget. För det är ju faktiskt så att grundlagarna, det är ju ramen som bestämmer vad politikerna får göra med och mot oss, vad de kan lagstifta om och vad de inte får lagstifta om. Så för det första tycker jag inte att man ska ta beslut om saker och ting så snabbt. Man måste ge tid till en riktig diskussion. Och när man nu tänker begränsa vanliga människors tillgång till uppgifter som man faktiskt kan behöva i vardagen. I praktiken så kan inte jag ta reda på om någon är dömd för misshandel, om jag ska gifta mig eller flytta ihop med någon när jag har barn. Alltså, man begränsar ju min rätt. Men dessutom begränsar man ju mediers och journalisters rätt. För det är ju bara några stycken, de som blir godkända av staten, som ska få tillgång till det. Och det ingreppet är så stort att det måste stoppas nu. Och sen får man tänka om. Vi kan inte ha en grundlagsändring bara för att stoppa ett visst företag som man är arg på precis i nutid. Grundlagar ska hålla över tid oavsett vem som sitter i regeringen. Så är det för mig.